God morgon. God morgon. Karpen befinner vi oss nu. Ja, det har varit 50 mil från 50 kilometer 50 kilometer från Belgien. Belgien. Ja, vi åkte 38 mil igår, 380 kilometer från Soltau och hit. Och det var Halloween igår. Ja. Det hördes. Vi stod på den platsen här. Det stod att det var tyst och lugnt, men det var ju... Vi hade precis somnat där och så kom ett jädra fyrverkeri i närheten här. Ja. Och så tyckte du att du hörde någon som var på bilen också. Ja. Så var här och pillade lite. Men jag hörde inte det i alla fall. Hon hörde det klart att det var någon som var mot bilen. Ja. Så jag vet inte om de kände på luckorna där bak eller om de bara gick mot bilen, jag vet inte. Så vi satte på larmet och Ja. sen hörde jag ingenting. Nej, vi hade inte Det är larm. knäpptyst var det. Ja, vi hade inte larmet på. Vi har haft på en enda gång den här resan, nattlarmet. Grannarna brukar klaga på att den blinkar så starkt. Ja, men här har det... Ja, nu är det regn idag. Lite grann nu på morgonkvisten här. Vi hoppas att det blir bättre väder. Igår när vi kom hit, så det första vi gör när vi kommer fram, det är att katterna får mat. Så att de äter lugn och ro. Sen börjar vi laga våra mat där. Och när vi håller på med våra mat så är de där och, eller Kasper i alla fall, där och försöker norpa till sig någonting eller gå fram och tillbaka hela tiden. Kastar man bort honom eller tar bort han till någon annanstans, va, så är han där inom 3 sekunder igen. Men då fick de mat istället. Det brukar de alltid få när vi kommer fram. Då får de mat. Vi vill inte ge dem så mycket. Vi ger dem inte inom färskmat på morgonen. Inte Kasper i alla fall. För han kan ju må illa då, han är ju liten än. Men Kissy får färskmat på morgonen, fick han en påse nu och så får han den på eftermiddagen sen när vi kommer fram direkt då. Så sover de gott här på resans gång sen, så att det är väldigt tyst i bilen när vi kör. Ja, det är det. Ja. Och sen gjorde vi andra gånger vi gjorde mat på den här resan. Det blev finsk korv. Makaroner kokade vi blandade. Så hade vi lite grönsaker i också. Ja, majs. Lök och majs. Och lök. Ja. Majs och lök. Majs och lök och ketchup på sen. Det funkade. Enkel mat. Ja. Vi gjorde den maten medan katterna åt, så kunde vi vara i lugn och ro där och skala korven och det här. Skålen och det här. Ja, precis. Inga problem. Nej. Och nu ska vi... Hur länge så körde jag? Inte lika länge som igår, va? Nej, det är lika länge. Jag var lite väl långt igår vi körde. Vi var här vid 4:30 någonting. Något sånt. Vi sa att vi skulle lägga kilometer bakom nacken igår. När vi kom till var det Dortmund, Köln, så ändrade vi riktning. Dortmund var det. Det var längre upp var det. Vi ändrade riktning i alla fall. Att vi följde inte A7 längre utan vi tog en västligare motorväg och mycket lite trafik var det. Det var mest köer bara vid de här rurområdet. Där kom lite köer. Mot andra hållet, norrgående riktning, var det jättemycket köer. Ja. Där hade man inte velat stå. Men Stau kan man alltid räkna med i Tyskland. Stau. Japp. Nu åker vi mot... Vi kommer komma in i Frankrike idag, va? Men vi får stanna i Belgien sen och ställa på de här Angles Mortes-märkena.
Ni som inte vet vilka det är de här gula klisterlapparna med röd ram som varnar för döda vinkel på fordon över 3,5 ton. Jag ska ta lite närmare förklaring på det. Det finns lite nybörjare här också som tittar på oss nu. Har vi sett i kommentarerna. Vi vill ha lite tips och sånt. Så att vi visar det sen, gör vi. Ja. Innan vi kommer in i Frankrike. Och vi har redan bestämt nu att vi kommer ta betalväg i Frankrike. Ja. Ja, vi vill komma in fortare. Då tar det kanske 1 till 2 övernattningar i Frankrike. En i kanske i början där. Vi ska inte köra så långt idag. Sen tar vi hela Frankrike på söndagen då. Tar man icke betalvägar så kan det ta kanske 3-4 övernattningar. Det kan det göra, men man ser mycket mer. Men vi kan göra det på hemvägen istället. Till våren. Ta Frankrike icke betalvägar. Så ska vi titta på lite mer saker och ting. Men vi tar betalvägar. Och jag tror att jag har läst någonstans att det kostar 1 600 med husbil över där då som går på, ja det är ju längd och höjd då. Vikten har inte med det att göra tydligen. De väger ut i bilarna. Och inte räckavläsning heller tror jag, utan det är nog, de mäter längd och höjd då. Och klass 2 tror jag våran husbil är. Tror. Klass 2. Klass 2, ja. Ja. Det har jag svaga minnen att det var sist också. När vi tog betalvägar. Är det det fortfarande? Ja, det är det. Ja. Nej, nu hoppar vi in i förarstolen och nu behöver vi bara vrida runt och så åker vi Ja. söderut. I heard a ringing bell this morning, and it woke me from a dream. And in that dream I heard a warning, saying leave the rest, take only what you need. So keep on singing to those who listen, 'cause you can make it on your own. Time goes slowly, the world gets lonely. Ja, det är Angle Mortes-märken alltså. Här. Det är de man behöver i Frankrike om man har en bil som är mer än 3,5 ton då. Och vi köper vår Amazon-shop. Vi har med magnet på framdörrarna. Då kan vi ta ut bort på natten då. Och så där bak sätter vi en klisterlapp då. Och höjden klarar inte vi riktigt. Vi måste ha den lite högre upp va? Men en kant här va. Så jag lägger den 10 cm för långt ner egentligen. Det finns mått på nätet man kan titta på när man köper dem. Hur de ska sitta på en bil då. Men vi sätter här vid framdörren i alla fall. Tvättar vi lite först. Och lite papper också. Så att det fastnar. Nu är bilen ren på ett ställe. Så. Vi har med oss mer än 2 sådana här ifall man ska tappa eller bli, om man glömmer dem och man blir stulna. Man vet ju aldrig. Så har vi med oss mer sådana här har vi. Och så har vi med oss säkert en 5-6 stycken i bilen. Så. Där får den sitta. Precis under kanten här. Ja, vart tog värmen vägen? Det var sist vi var här för 2 år sedan på samma plats så gjorde detta. Men då var det 2 plusgrader snöblandat regn. Det var det 16 på vägen när vi körde. Det får bli som det blir detta. Det rinner lite här nu igen. Det måste vara helt torrt. Inte så noga. Bara sätta fast den någonstans. Jädrar så vad det blåser. När det väl sitter så sitter den. Så. Den kommer inte ramla av. Så. Bilen är tvättad på det stället. Ja, in i värmen igen. Ja.
Det är kallt ute då. Ja, det var sist likadant. Då var det 2 plusgrader och snöblandat regn och det blåste på samma parkeringsplats stod vi också på nästan va? Ja, Vi stod här någonstans och gjorde det. det gjorde vi faktiskt. För vi hade en soptunna bredvid där och slängde soporna nu också. Alltså det var varmt förut när vi åkte i Aachen där på Tyskland. 16 grader klockan 10. Morgonen. Ja. Och nu är det, jag vet inte, det är inte 16 i alla fall kan jag säga. 10 kanske, men regnväder kom nu också så att... Ja, men ingen fara. Ingen fara. Ingen fara. Den första grejen jag gjorde på GPSen det var att jag satte in från Soltau redan, eller från Flensburg redan till själva Kadic då va. Och vi skulle åka väster om Paris en bra bit väster om det. Men nu uppdaterades det så att nu ska vi köra genom Paris plötsligt. Så det blir samma väg som förra året då antagligen. Kortare väg. Gå snabbaste vägen väljer vi den då. Men det är ju säkert trafik i Paris som det brukar vara. Ja. Väldigt bökigt är det ju. Ja, men vi hoppas att vi kommer igenom där i alla fall. Några miljömärken till Frankrike har inte vi skaffat oss. Det har vi missat nu. Ja. Om man nu behöver det, jag vet inte. Däckramärket Tyskland har vi. Ja. Miljömärket i Frankrike har inte vi. Jag blev förvånad där på motorvägen för jag tog Viapass och så en bil på en lastbil. Jag tyckte det tog 3,5 ton då. Men så såg jag en skylt till. En sån där lite Viapass-skylt med lastbil. Så stod det över 7,5 ton då. Så det är det som gäller i Belgien då. Och så finns det fanga vignetter och sådana boxar här för husbilar i Belgien. Aldrig hört talas om. Ja, men reglerna är ju olika i alla länder. Men det lär man ju få reda på om det kommer några sådana regler i något land. Ja. Ja, man är med i så många Facebookgrupper på vad handlar just det här resandet då. Så alltid något som dyker upp där så man håller sig uppdaterad. Så, nej, hoppar vi in på förarplatsen och tutar och kör igen. Ja. Ska du sitta på förarplatsen? Nej. Nej, inte du. Nej. Nej, jag sätter mig där. Okej, då åker vi mot Frankrike. Viva la France. Bonjour, monsieur och mademoiselle. Ja, vi har varit i Frankrike nu ett litet tag, i alla fall en natt. Ja. Och det var en jättefin by vi hittade. Vi tänkte köra genom Paris igår, men klockan var ju närmare 3:30. Ja. 3:30 var det. Så det har tagit säkert en timme genom Paris då. Nu är inte klockan mycket på morgonen. Nej, det är nästan. Söndag morgon, den 2 november är det nu. Ja. Så jag tror inte det är så hög trafik i Paris. Nej, GPS verkar visa oss genom smeten om man säger så. hoppas vi inte i alla fall. Nej, det är det inte mycket Nej. trafik. Ja, men det vet man aldrig. Ja, bara poliser och taxibilar och vi. Dumma turister. Ja, det var en mysig by detta. Plailly hette Det var det. väldigt mysigt. Ja. Vi åkte igenom den där och folk hejade på oss när vi kom igenom här. Genom byn här. De har aldrig sett en svensk husbil kanske. Nej, jag vet inte. 4 kilometer från motorvägen var detta. 2-3 mil norr om Paris. Charles de Gaulle-flygplatsen har jag hört lite grann. Det ligger också lite nordost om Paris tror jag. Så det har hört lite grann då. Jag lägger det i videobeskrivningen orten heter. I alla fall ska ni hitta den här platsen. Vi hade en plats ledig här praktiskt taget. Ja. Det var denna, så var det en Och till. det får inte plats i såna här stora bilar här. Nej, våran var nog gränsvall också. Ja. Men vi fick en bra plats i alla fall.
Vi hade 3 platser på andra sidan, men de lutade fruktansvärt mycket. Ja. Det hade framhjulet bakhjulet fått vara kanske 2 decimeter längre ner än framvagnen. Det var väldigt lutning där var det. En kant var det på något sätt. Ja. Och här fanns det platser på denna sidan då. En plats såg vi där, va? Men då hade rumpan stuckit ut mycket. Eller nosen. Så att vi hittade en plats här och det såg när vi kom hit. Att vi hittade en plats. Men det kanske var bara för det var helg. Ja, precis. Och fin kyrka vi har här och vi vet vad klockan är hela natten. Ja, inte hela natten. Den slår bara ett klockslag. Ja. Eller en gång. Ja, då tror du att klockan är 1 varje gång. Ja. Nej, det är 1/2. Nej, men jag hörde den 1 och 3. Ja. 4 hörde jag också. Men hörde. Alltså, okej. 4 hörde jag också. Hörde jag 3 och sen trodde jag att jag hade... Ja, att klockan tog med 5 minuter. Då slog den 4 redan. Då måste jag ha sovit däremellan. Mellan 3 och 4. Ja. När jag slog 3 så slog den 4 nästan med en gång i mitt huvud i alla fall. Ja. Ja, men fin kyrka var det i alla fall. Och, Ja, det var det. det har varit mycket folk och rörelse här igår kväll. Det var ju Halloween-firande här med. Ja. Lördag idag. Eller igår. Så att det har varit lite partaj här och... Nej, men det var tyst. Det var någon som drog en skåpbil här också, dörrarna mitt i natten. Vet Ja, jag. men det är sånt som händer. Katter har haft roligt, de har fött fåglarna. Här på Ja, morgonkvisten. det har de gjort. Ja. Var ska vi idag då? Söderut kanske? Ja, vi ska väl genom Paris i varje fall. Ja, genom Paris och sen tar vi frukost efter det. Mm. Vi äter inte frukost här för då tappar vi en timme. Ja. Vi äter frukost där gör vi. Vi gör i ordning kattlådan. Ger katterna lite föda och vi äter frukost om en timme och en halv timme ungefär. Ja. Det är normaltid för oss. Ja. 9:30. Ja. Ja, då är vi framme på en rastplats någonstans. Någon Ariade rast eller vad det heter här nere. Och sen ska vi ner förbi Bordeaux. Och efter Bordeaux finns det ett ställe som heter Mios. Som vi har stått tidigare för 2 år sedan. Mio ska vi väl Till, åka till. Ja. Ja. Utanför en affär som heter Leclerc. En mataffär. Där fanns det en ställplats. Ja. En grön plats med husbil på. Och där fanns det x antal platser. 8-10 platser någonting. Det var där vi kände värmen första gången när vi åkte till Portugal. Ja, det gjorde 2 år sedan. Vi hade ju 2 grader i Belgien, 5 i Paris. Vi åkte i december då. När vi kom till Mios, det är strax norr om Biarritz. Då var det 17 grader där plötsligt. Då kände vi att vinden värmde plötsligt. Att det var varmt i vinden. Vi tog på oss täcke. Jag hade på mig en tjock jacka. Gud, fan vad varmt det blev. Ja, inte mer med det. Vi åker vidare och ni får hänka på vår lilla resa neråt här nu. Det går lite fort här nu i början. Ja. Ja, det är ju mest körning och så är det ju. Vi har ingen lust att hitta på någonting i varken Frankrike eller Tyskland på nedvägen. Utan vi vill snå resans slutmål så fort som möjligt. Gran Canaria. Det vill vi göra. Ja, vi får se om vi kommer över. Ja, precis. Vi har inte bokat än. Imorgon är det måndag. Imorgon ska jag boka tror jag. Så får vi hoppas att det inte blåser så. Ja, precis. Du får ta sjösjuketabletter. Ja. Ja. Vi hoppar in på platserna där framme och tutar på. Yes, det gör vi. Kastar in katterna där de ska vara. Kissy går frivilligt dit och sätter mig på förarplats och startar bilen. Jag ska göra rent till henne först. Eller Nej, just sen. dem. Vi ska göra sen när vi är på rastplatsen istället. Ja, det är klart. Ja, det blir där om en timme ungefär. 1,5 timme. Vi gör allting där så kommer vi iväg snabbt där. Lite trafik på söndag morgon i Paris nu. Okej. Vi åker.